Inför den här sommaren så har vi gjort en stor webbenkät. För vi vill kartlägga lite hur ni vill spendera er sommar. Och den enkäten visar faktiskt att 43% av er som har svarat kan tänka er att lägga hela er semester här i Helsingborg. Man har allt. Här finns en del sevärdheter. Det är aldrig fel att turista i sin egen stad. Det är många saker man inte har tittat på som finns där bara. Det är ju en vacker stad. Här finns ett bra utbud av restauranger, barer och affärer. Och nära till havet, nära till Danmark. Du har haft semester och du spenderar inte den i Helsingborg? Jag kommer ju från Helsingborg så jag har sett alla de grejerna redan. Cirka hälften av er som stannar hemma på semestern har enligt vår undersökning i alla fall gjort det på grund av familj och vänner. Men näst största anledningen att ni stannar hemma är ju såklart stranden. Man märker det är många som kommer till stranden som inte är från Helsingborg också. Och i stranden, det är liksom, det är varmt ute, det är skönt att svalka sig, och har man växt upp med stranden så tror jag man åker tillbaka till stranden ofta. 30% nästan säger att de stannar i Helsingborg för att här finns allt. Är ni inte lite självgoda ändå? Nej, här är ju allt.